Hej allihop och välkomna hit till Centrum för fotografi och kvällens föredrag. Jag heter Gunilla Mur och är verksamhetschef och kurator här på CFF. Jag vill bara informera om att vi bandar föreläsningen. Och om man sen vill ställa frågor och får mikrofonen så är det jättebra om man säger sitt namn. Så att, och pratar i mikrofonen då, för då hörs, kommer det med på bandet. Annars hör man inte frågan utan bara svaret. Kvällens föredrag ingår i vår fotohistoriska serie som drivs av fotohistorikerna Eva Dahlman och Björn Axel Johansson. Och den initierades i våras med anledning av att det var 175-årsjubileum för de första fotografierna i Sverige. Den här föredraget är det andra i en serie om två. Förra onsdagen hade vi Niklas Östlind här som pratade om historieskrivning och fotografi. Och jag vill också redan nu nämna att den här serien fortsätter sedan 2016. Så då kan man hålla ögonen öppna efter det programmet som kommer på något sätt i en dator nära er. Så det kan man hålla koll på där. Idag ska vi då få höra Ann-Sofie Forsmark prata om Stockholms äldsta fotografier. Och Ann-Sofie har under många år arbetat med fotografier i museisamlingar. Bland annat som chef för Stadsmuseets fotoenhet. Och nu är hon avdelningschef på Stadsarkivet och har publicerat boken Stockholms fotografer som kom ut 2012. Ja, det var det. Så får du säga någonting mer om hur du vill ha frågor och så. Men då ger jag ordet till dig. Varsågod Ann-Sofie. Ska jag släcka också? Tack så mycket. Hör ni mig bra? Perfekt. Ja, som Gunilla sa så är jag nu avdelningschef på Stadsarkivet. Jag tycker, oj vad mörkt det blev. Ja, det... lite väl mörkt kanske. Kanske går det att få någon litet ljus. Hör så här, vi kör mörkret. Och då kommer inte jag se mina anteckningssidor. Så att då gör vi så här, där vi ändå tänkte göra så att vi kör en frågestund. Jag pratar i 40-45 minuter och när vi under frågestunden så tänder vi upp lite grann. Och då kan jag se om det är en jättespecifik fråga så gör att du behöver titta i anteckningarna så gör jag det då. Ska vi köra? Är det okej? Ja. Är det okej? Ja, okej, då gör vi så. Ja. Och då börjar vi snart när ni ser den här bilden ordentligt. Den här bilden kommer jag att återkomma till. Ni kan bara ha den som ett anslag, för det är kanske då det äldsta fotografiet av Stockholm. En daguerreotyp. Där ser man den här repiga ytan som påminner om vad det är som är underlag för den daguerreotypen, en plåt. Och uttrycket att plåta någon kommer ju från det, och vi ska återkomma till det om ett tag. Jag ska bara säga något kort om Stadsmuseet som jag var då chef för fotografisamlingarna för mellan 2006 och 2011. Det här är en bit av vårat eller Stadsmuseets fina nya fotomagasin. För att en stor del av den tid jag jobbade där så jobbade jag då med att bygga nya fotomagasin i Frihamnen och flytta 3,5 miljoner bilder dit. Och nästan alla bilder som ska visas här ikväll, de kommer från Stadsmuseets fina fotosamling. En av landets största. Just i de här fina boxarna står det plåtar glasnegativ av storformat 24x30. Fantastisk kvalitet. Och Stadsmuseets fotografisamling är en väldigt blandad samling. Det är liksom både amatörer och proffsfotografer och museets egna fotografer. Och det är negativ och det är påsiktsbilder och det är visitkort och det är allt möjligt. Och de är framförallt insamlade för att de visar Stockholm och stockholmare. En del av er har säkert full koll på daguerreotypins historia, men kanske inte alla. Så jag tänkte bara göra en liten snabb spolning tillbaks i tiden. Ni vet ju att Daguerre tog patent på den här första fotografiska tekniken som blev lite mer spridd 1839. Där är två bilder som visar tidiga försök. Då är många som höll på med att experimentera där i början av 1800-talet. Hur ska man kunna fånga världen på bild? Och Daguerre tog ut ett patent 1839. Och sen träffade han en smart överenskommelse med franska staten.
franska staten gav sedan uppfinningen till hela världen utom England och Wales. Det var gammalt gråll där. Och då brukar jag alltid någon räcka upp handen och säga, fanns det inte någon annan person? Och då har vi Nisse von Jeps som lyckades fånga utsikt från sitt fönster redan 1827. Den bilden finns idag i Austin, Texas. Den enda gången jag varit i Austin, Texas var det museet stängt, vilket var en enorm besvikelse. Men det brukar räknas som det allra första fotografiet. Men daguerreotypin och daguerreotyperna som den första patenterande fotografiska tekniken. För Niépce, han partade ihop med Daguerre, men han dog redan 1833. Så han aldrig fått del av den här framgången. För Daguerre var ju en slipad affärsman. Och den här manualen, daguerreotypin, praktisk beskrivning och teoretisk beskrivning, den fanns redan liksom klar vid den här presskonferensen i augusti 1839. Så den här uppfinningen spreds väldigt snabbt över världen. Och här är en bild, alltså inte ett fotografi utan en litografi över basaren i Norrbro. Och där såldes den här manualen bara några månader efter presskonferensen. Nere i hörnet där till vänster, där låg Bonniers boklåda och där såldes manualen. Jag visar den här bilden också för att konstbilden vid den här tiden, den kan göra någonting som fotografiet inte kan. Titta på det här myllret av människor. Där framme till höger står August Blanche, en känd figur för den tiden, i sin slängkappa. Och så tittar vi på det här fotografiet som är taget ungefär 20 år efteråt. Väldigt öde, eftersom fotografiet inte ens då förmår fånga människor i rörelse. Här är bara en detalj från det fotografiet som visar då den här Bonniers boklåda där daguerreotypmanualen såldes på Norrbro. Och Norrbrobasaren, den var helt nybyggd då vid tiden för daguerreotypins spridande. Och det var som dagens NK kan man säga. Man skulle kunna gå in i basaren helt naken i princip och komma där ut skrudad från topp till tå, skrev man i tidningarna. Björn Axel Johansson som också sitter här i publiken har skrivit en utmärkt bok, De första fotograferna, där han beskriver just daguerreotypisterna som kommer till Stockholm 1840. Och en av dem som han skriver om där är Lars Jesper Benzelstierna, som då är den troliga upphovsmannen till den här daguerreotypen. Känner ni igen er? Vi är på Gustav Adolfs torg. Även om statyn har en lite annorlunda placering idag. Den står ju lite längre fram på den här bilden. Och den blev ju flyttad när man gjorde om trafiklösningen där på 1900-talet. Men det som var så spännande med de här första bilderna, det var ju inte bara att det blev en bild. Och det var precis det, blev en enda unik bild. Men det var också själva proceduren som var väldigt spännande. Så att många av daguerreotypisterna hade allmänna förevisningar, bland annat Benzelstierna. Och en förevisning höll han för kungafamiljen i prins Karls palats, som då är då nuvarande utrikesdepartementet. Så troligen är det en vy som är tagen just där utifrån. Och ni ser ju då ut Skeppsholmskyrkan och Skeppsholmen där bakom. Och det här är då en av de tre stadsvyer, daguerreotyper som Stadsmuseet har i sina samlingar. Det här är en annan. Och det är en väldigt, väldigt stor daguerreotyp. Den är 15 gånger 20 centimeter. Så den är liksom helt fantastisk också. Väldigt, väldigt, väldigt fin kvalitet. Man kan säga att det är en konkurrent till titeln om det äldsta Stockholmsfotografiet. Men förmodligen är den några år senare. För den som har tagit den heter Christian Littmann och var anställd på Vetenskapsakademin. Och 1842 så är han nere i Tyskland för att komplettera akademins daguerreotypiutrustning som det står. Så förmodligen så är det efter det som man har tagit den här bilden. Och den visar ju då slottet och storkyrkan. Och då ser man hur enormt detaljerande de här daguerreotyperna blir. Det blir verkligen ljusätsningar
slottets fasadstenar är väldigt, väldigt skarpa. Men återigen så är det väldigt roligt att jämföra då med konstbilderna. Här ser vi helt annan full fart på vattnet. Och vi ser också en annan sak. Och det är att konstnärer och fotografer rör sig på samma ställen i stan under den här tiden. Det är liksom slottet och Norrbro och de där ställena som gäller. Stan är fortfarande väldigt, väldigt liten. Och det är de här motiven som liksom anses vara själva stan. Och det här är då den tredje bevarade daguerrotypen av Stockholm som finns i Stadsmuseets samlingar. Och den är förmodligen tagen från en högpunkt på Östermalm. Ni ser slottet där uppe i bakgrunden och Riddarholmskyrkan som har sitt gjutjärnstorn. Och det brann i 1835 så det tornet kom till efter det. Och sen ser vi Blasieholmen däremellan som breder ut sig. Och innan jag började på Stadsmuseet så hade jag bara sett daguerrotyper avbildade i böcker. Aldrig sett någon på riktigt så att säga. Och det är som sagt en försilvrad kopparplåt som är basen. Och en annan sak som jag hade lärt mig det var att alla var spegelvända. Att bilden blev ett spegelvänt positivt. Så jag har alltid då tänkt att man har vänt på dem i böckerna. Men både faktiskt den här och den här vyn från Gustav Adolfs torg. När jag packade upp dem ur förpackningen och tittade, de skulle nämligen få nya små lådor som de skulle få bo i på sitt nya fotomagasin. Då såg jag att de faktiskt var rättvända, vilket var jätteintressant. Förutom då den där slottsbilden, den var spegelvänd, den har jag vänt på här. Men då visade det sig, för först så pratade jag med en konservator som sa att ja, men det fanns någon typ av lins i kamerorna som man kunde använda för att den liksom skulle kunna vändas rätt. Och så var också, jag hittade den uppgiften i en fotohistorisk bok då. Så. Men det är rätt intressant att man redan så tidigt utvecklade redskap för att kunna rättvända daguerrotyper som man kanske skulle sälja. Christian Littman från Vetenskapsakademin, han fotograferade ju kanske slottet bara för alltså någon sorts vetenskaplig uppgift. Men de här kanske tagna fotografer som hade tänkt sig avyttra bilderna. Det är klart man inte vill ha en spegelvänd bild av Stockholm. Däremot porträttbilden är ju en annan sak. Där är man ju van att se sig själv som i en spegel. I stort sett parallellt med daguerrotypin så utvecklades en annan metod. Det var kallotypi eller talbotypi som den också brukar kallas. För den som var upphovsman till den tekniken var Henry Fox Talbot från England. Och han hade redan 1835 skrivit en bok som hette The Pencil of Nature. Och beskrev hur han experimenterade med papper fuktat med silversalter. Men sen så var han upptagen med annan ett tag. Men när Daguerre tog patent på daguerrotypin så tänkte han väl att det kanske var bäst att skynda sig. Och han tog patent 1841 tror jag på sin metod då. Som var intressant därför att då utgick han från ett negativ som man då kunde kopiera önskat antal bilder ifrån. Och det var ju så också att England var ju inte heller omfattad av det här fria patentet på daguerrotypin. Och Stadsmuseet har 4 pappersnegativ från 1850-talet någonstans. Och de är väldigt speciella, väldigt, väldigt tunt vaxat papper. Och det finns 4 stycken som bildar ett sorts panorama från området liksom från Gamla stan till Skeppsbron. Och de liksom har en helt annan känsla än daguerrotyperna. Daguerrotyperna är ju väldigt, väldigt skarpa. Och de här är ju mer måleriska och lite drömska. Och det fanns också en sorts liksom, debatt kring det där också, vilken metod som var att föredra. En del tyckte att daguerrotyperna var liksom för kallt registrerande. De var liksom inte vackra. De var nästan för brutala. Medan kallotypin var mycket mer ägnad åt att till exempel avbilda landskap och byggnader. Den franska staten skickade ut en jättestor fotoexpedition på 1850-talet. Och de använde genomgående
kallotypin, för de tyckte att den var liksom bättre ägnad åt att fotografera av stora monument och arkeologiska kyrkoruiner och sånt. Jag kan visa en lite närmare där. Så ser ni lite mer kallotypin. Här ser ni ett hus som heter Strykjärnet som inte finns kvar idag, precis framför Karl Johans torg. Och rakt in här har vi Järntorgsgatan. Så att jag funderade lite grann var den här fotografen kan ha stått. Kanske faktiskt Södra Stadshuset på taket eller från något högt fönster och sånt där. Så jag har tagit den här. Men det här är i alla fall väldigt, väldigt ovanliga bilder. Men åter till daguerreotypen och daguerreotypin. Alltså den blev väldigt, det liksom satte fart på allvar när man började använda den till porträtt. Det är något helt annat kommersiellt gångbart tror jag än att sälja en bild av en stad eller Stockholm. Och det gjorde man efter några år när det hade kommit bättre objektiv och på marknaden. Men det här är en väldigt, väldigt tidigt porträtt och en extremt tidig selfie. Är det många här som har sett den här bilden förut? På den här mannen till höger. För den var helt ny för mig. Men det är en amerikansk bild. Och nu kommer jag inte ihåg vad han heter. Eftersom jag inte kan läsa min anteckning i mörkret. Så jag säger det sen. Men alltså tagen i oktober 1839. Och enligt då sajten Daguerreobay så är det det äldsta kända porträttet av en människa. Vilket jag tyckte var lite intressant. Och exponeringstiden ska ha varit ungefär 5 minuter. Och den här killen som har tagit den, han var inte liksom fotograf så, utan hans föräldrar hade något familjeföretag som sysslade med olika experiment. Men det är fantastiskt modern i sitt uttryck. Så. Och så är det så roligt där med selfies, för att precis samma månad som jag såg den här bilden, vilket var oktober då förra året, så var jag i Barcelona och då såg jag fullt, för första gången jag såg selfie sticks som nu finns precis överallt. När det var massa folk utanför Sagrada Familia och fotograferade sig själva med selfie sticks när de hade hela Sagrada Familia bakom sig. Men som sagt, på 1840-talet så kommer porträtterandet igång på allvar. Och här är jag har också plockat med mig en bild från Stadsarkivet, för att i arkiv där finns ju fotografier inte liksom för sig själva. De ligger ofta i knutna till olika personarkiv och sådär. Det kan vara lite svårt att liksom veta vad man ska leta dem. Men det här är en bild av Wilhelm Heinemann och han, alltså tagen av Wilhelm Heinemann, och han var en målare som omskolade sig till fotograf och daguerreotypist. Och sen har vi ett porträtt här som är taget av Johan Wilhelm Bergström. Som var väl en av de mest framgångsrika daguerreotypisterna i Stockholm på 1840-talet. Och båda de har den här åttkantiga inramningen som också visar att de är tagna på 1840-talet. Och det här att daguerreotypen var väldigt känslig för luft, gjorde att man direkt efter att man hade exponerat och plåten måste montera den bakom ett lufttätt glas. Och det gör att de är ofta kvar i sina infattningar. Då kan man också hitta intressanta uppgifter på baksidan av dem. Den här daguerreotypen är tagen av förmodligen då av Per Lindberg, som var en väldigt känd pastellmålare i Stockholm. Men som ganska snabbt liksom tog till sig den här tekniken. Han köper en kamerautrustning och börjar fotografera. Och det här grupporträttet av en familj har han tagit 1848. Och då står den här lite etiketten på baksidan. Per Lindberg, porträttmålare från Stockholm. Och först tänkte jag att det kanske var Per Lindberg. Men han var född 1760, så att han skulle ha varit för gammal vid den här tiden. Så det är förmodligen någon annan. Skynda på lite så. Och det här är ett annat bild, daguerreotyp, som finns i Stadsarkivets samlingar. Just ett grupporträtt. Och här ser man också spår av koloreringar. För det gick ganska fort att man liksom
ja, kunderna ville ju alltid ha något mer och något bättre, och det var ganska stor konkurrens. Så det utvecklades också olika metoder för att färga in och efterbehandla bilderna. Och här tycker jag faktiskt att man ser ganska mycket. Du ser mönstrade byxor, du ser hunden i knät på en person där, har lite färg kvar. Och vad man ser här också tycker jag, det är ett mer avslappnat förhållande till kameran. Om man tittar på de här första porträtten så tycker jag att i alla fall båda de här männen ser otroligt bistra ut och väldigt avvaktade inför kameran. Det är något som man ser väldigt ofta på de här tidiga porträttet. Man vet inte riktigt vad det här är som ska hända. Och det tar också väldigt lång tid att bli exponerad. Men kommer man lite längre fram så blir folk lite mer avslappnade. Och det här är också en sån sen daguerreotyp tagen runt 1860. Och Waldemar de Renard som har tagit den, här finns det också en etikett på baksidan. Han titulerar sig daguerreotypist och fotograf. För vid det här laget har det kommit in en ny fotografisk teknik som då börjar slå ut den gamla. Då vill han visa på något vis att han kan båda grejerna. Men det här är ju unga män som har liksom då vuxit upp med att det finns någonting som heter fotografi. Och att man kan låta fotografera sig. Och det tror jag ger ett helt annat sätt, förhållningssätt till kameran. Det här tycker jag är rolig också. Den är omonterad, men där ser man i kanten så ser man verkligen en bit av den här plåten. Att det är liksom känslan att det är, bilden finns på en plåt. Ja, men som sagt, daguerreotypin vart ju lite grann av en återvändsgränd. För att den resulterade i en enda unik bild. Även om det blev en industri stor nog. Alltså i USA så läste jag att 3 miljoner daguerreotyper tillverkades under en 20-årsperiod. Det blev såklart en stor industri kring det. Men den riktiga boomen kom när man började kunna mångfaldiga fotografiet. Och där var det en engelsman, Frederick Scott Archer, som utformade våtkollodiumnegativmetoden. Och från då ett negativ så kunde man då mångfaldiga många bilder, och de blev riktigt skarpa. Och jag har läst om honom att han tröttnade då själv på det här att kallotypin var så diffus. För den var ju ganska använd i England, men han ville åt den här skärpan. Och han publicerade sin upptäckt 1851 i en tidskrift som heter The Chemist och tog inte ut något patent på den. Så den var liksom fri från början för alla att använda. Det var inte någon större lycka för honom, för han dog rätt fattig, läste jag också. Men det gjorde att den här metoden blev väldigt, väldigt spridd. Och Stadsmuseet har en fantastisk samling av sådana så kallade våtkollodiumnegativ. Och de kallas för våtkollodium därför att de måste exponera plåten och framkalla den, men sen fortfarande är fuktig. Och det är en fotograf som höll till på Stortorget, han som heter Wilhelm Lundberg. Och det här är ett porträtt av herr och fru Johansson, som de heter. Och hon håller också ett fotografialbum i knät. För det är nu också, den här bilden är från 1860-talets mitt. Så fotografiet blir liksom spritt och folk börjar samla på det och använda det på ett annat sätt. Man kan se också, det här är ju då hela negativet som är skannat, hur den här våta emulsionen har liksom flutit ut på glasskivan också. Och vi ser också en etikett längst upp där fotografen då har skrivit namnet och numren. För den här plåten behåller han sen då, så för efterbeställningar. Och det här är en bygglovsritning för att då göra om den här fastigheten till en ateljé högst upp. Och det är någonting jag har lärt mig sedan jag började på Stadsarkivet, att för allting man skulle göra i stan från 1713 och framåt var man tvungen att skicka in en ritning och be om bygglov för det. Som idag. Och det finns väldigt då mycket ritningar som handlar om just fotografiska ateljéer i början av 1860-talet. För då blev det en riktig fotografisk boom. Antalet fotografer ökade från 12 till 65 på kort tid. Och här ser vi då hur man har, den är lite rolig, den här nästan interaktiv, den här ritningen. Hur man då vill bygga ut övervåningen här med stora fönster. Och där hade Wilhelm Lundberg sin ateljé.
Och det är alla möjliga sorts människor som kommer till hans ateljé. Och det är både bilder på ensamma människor och gruppbilder. Och ibland kanske man slår sig ihop för att då ha råd att gå till fotografen. Så de här tre männen, varav en är identifierad då som en herr Rikna och som då jobbade som bokhållare vid Järnvågen i Stockholm. Och det var också vanligt då i början att man hade ytterkläderna på sig. För det skulle se ut som att man precis kom in i farstun. För vad de här fotografierna sen skulle bli, det var så kallade visitkort, fotografiska visitkort. Som var små bilder, 6-9 cm ungefär, som man skulle ha med sig när man gick på visit för att dela ut. Eller om folk inte var hemma, lägga i en skål i farstun. Och ni kanske har sett visitkort, ofta har man sett de som är lite senare från 1880- och 90-talet. Då har man inte det här kvar med att man har ytterkläderna på sig. Men just de här tidiga bilderna så är det väldigt vanligt. Det ska ge en illusion av att man liksom verkligen står i farstun själv. Och det som är roligt också när man har negativen, det är förstås allt som man ser i bakgrunden. För att en del av det här skulle ju skäras bort sen. Vi ser den här bilden till höger för er då. Av kapten Kempfs dotter. Där det kanske kapten Kempf själv som lutar sig in i bilden. Han kanske är rädd att dotter ska ramla ur den här korgstolen. Men det är ju hon som ska vara med på det färdiga visitkortet sen. Och ofta läser man ju i litteraturen att man använde en så kallad visitkortskamera när man gjorde visitkort. En plåt då, man kunde få ut 8 bilder på en plåt med flera objektiv. Och det gjorde säkert många fotografer, men det är säkert flera som Wilhelm Lundberg som tog fotografier som man sen beskar på den färdiga bilden också. Och det verkar han ha gjort här. Jag vill bara visa den här bilden också som är tagen från ett fönster i den fastigheten där Wilhelm Lundberg hade ateljé, där han som har tagit den också. Och den visar sista ståndsriksdagens avblåsning i juni 1866. Nu är det slut på fyrståndsriksdagen med adel, präster, borgare och bönder. Nu börjar en ny tid med tvåkammarriksdagen. Och det här tror jag är väldigt knutet till det här bruket av fotografi. Det finns många som vill upp, som vill göra sig ett namn. Nu betyder inte lika mycket var man kommer ifrån. Och där tror jag fotografiet spelade en väldigt stor roll. Det var ett sätt att kunna marknadsföra sig själv. Ja, här är då som exempel då på hur en färdig visitkort kunde se ut. Och de här har ni säkert mött på olika sätt. Och just de här korten är tagna av Berta Valerius. Som var en av de mest framgångsrika kvinnliga fotograferna i Stockholm då. Hon tjänade i mitten av 1860-talet 3000 riksdaler om året. Att jämföra med vanlig arbetarlön som var ungefär 400 riksdaler. Så det fanns ju pengar att göra det här också för de som var duktiga. Och Berta Valerius var konstnär i botten också men omskolade sig till fotograf. Utbildade bland annat i Paris. Och här är då kändisbilder för att ett bruk av visitkorten det var ju att ta bilder på sig själv som man kunde dela ut till släkt och vänner. Men ett annat bruk var att man tog massor av bilder av olika kändisar som sen florerade som någon sorts samlarbilder. Tidiga filmisar helt enkelt. Och kvinnan som ligger där är Signe Hebbe. En Vendela Hebbes dotter för övrigt, om ni känner till henne. En känd tidig journalist. Stjärna på Stockholmsoperan på 1860-talet. Och till höger har vi då änkedrottning Josefina. Och hon har ett fotografiskt porträtt på bordet av Oscar den första, hennes man då, som har avlidit. Ja, här är hennes ateljé högst upp på Väster Samuelsgatan och annars bygglovsritning. Och så kunde man också göra visitkort av vackra byggnader. Här är Nationalmuseum som stod färdigt 1866. Och en sensation då. Också i visitkortsformat kunde man också samla på. Det är lite kul nu eftersom det är helt inplastat nu också. Sådär. Så nu är det liksom dags igen att göra om det. Och det här är en annan form av Stockholmsbild som också blir väldigt, väldigt spridd. Just på 1860-talet men som är kvar också långt in
en bit in på 1900-talet. Och det är en så kallad stereobild. Det kanske ni har sett förut i olika sammanhang. Det är alltså man tar de här bilderna med en stereokamera med dubbla objektiv som är lite förskjutet. Så de är inte exakt likadana. Och sen när man sätter dem i en speciell stereoapparat så får man en tredimensionellt djup. Man tittar i det. Och det där var en jätteindustri i slutet av 1800-talet. Och internationella firmor kunde ha hundratusentals bilder i lager. Och stereofotografer åkte runt hela världen. Det finns jättemycket stereobilder från amerikanska inbördeskriget till exempel. Så det är en sorts liksom, nästan föregångare till pressbilder. Och jag läste en amerikansk fotografiskribent som skrev 1859 att ja, men tänk när det finns bibliotek över hela världen med stereobilder. Där är det så att man kan se hela världen var man än är. Det var nästan som att han förutsåg internet på något vis. Fast han såg det i termer av de här fantastiska stereobilderna. Men så tog man också mindre dramatiska motiv som det här. Jag vet inte om ni ser vad det står där, men det står Le Mosebacke. Det tycker jag är lite gulligt. Så. Och det är Mosebacke ser man ju långt där uppe. Egentligen så är det ju framförallt Kornhamnstorg som man ser. Men det är en stereobild då som är tagen av någon fransk firma någon gång på 1860-talet. Och här är en annan stereobild som är tagen av en fotograf verksam i Stockholm, Johannes Jäger, ursprungligen från Berlin. Men sen blev han hovfotograf i Stockholm, väldigt framgångsrik. Och här ser man igen det här internationella perspektivet. Där finns det då beskrivningar på 4 språk här. Så man har tänkt sig att det här ska säljas över en stor del av Europa i alla fall. Jättefin utsikt också från Mosebacke och där man också ser Nationalmuseum. Det kan man också se här i texten. Och sen så försäljer man också fotografier vid den här tiden i så kallade portföljer. Att man då har olika blad som man samlar till i portfölj. Svenska vyer, utsikter från Stockholm och så vidare och så vidare. Och här är just en bild ur en sån serie av Carolina von Knorring. Också en väldigt framgångsrik kvinnlig fotograf. Som här har tagit en bild av Kungsträdgården som ingår i en sån mapp. Och jag tror att just den här mappen tror jag är gjord till Skandinaviska konstindustriutställningen 1866 i just Kungsträdgården. För det var första gången som fotografi visades och såldes på ett liksom mer organiserat sätt. Så det brukar nämnas som ett sånt märkesår i spridningen av fotografi. Och här är en interiörbild från den utställningen som just Johannes Jäger som jag nämnde förut har tagit. Och han fick lov att vara på läktaren där med sin kamerautrustning. Och då hade man byggt en enorm byggnad för den här utställningen i trä med ett lanternintak av glas. Så det var såklart jättebra förhållanden för fotografering. Och i bakgrunden där så ser man drottning Lovisa och kronprins Oscar som inviger den här utställningen. Och kungen är inte med, Karl XV, för han är sjuk. Så han ligger hemma med halsfluss. Men den här bilden framkallar och preparerar Johannes Jäger inom några timmar så att den skickas till Karl XV och den säljs också tydligen senare på dagen i den här stora hallen. Så nu börjar det liksom gå undan. Där ser ni förresten en gipsmodell av Molins fontän som kunde färdigställas ett antal tiotal år senare. Det går så där. Det här är ett klipp, tidningsklipp. Man skrev ganska mycket om den här utställningen 1866. Det kom en del utländska besökare, dock inte alls så många som man hade hoppats. Att man brukar säga att den utställningen var ett ekonomiskt fiasko. Men här är det någon parodibild som visar en utlänning på Regeringsgatan. Från Gustav Adolfs torg till Hamngatan så går han på väldigt slät mark. Från Hamngatan och så vidare går han på kullerstenar och tycker det är jättejobbigt. Och den här visar jag som introduktion då till min sista del i den här föreläsningen. För 1866 så tar man ju den så kallade Lindhagenplanen. Som då när man lägger grunden till det moderna Stockholm. Alla nya gator som ska dras och allt som ska moderniseras.
Och de närmaste 30 åren kan man väl säga att man ägnar åt att genomföra den. Och på slutet av 1890-talet så har man riktigt bråttom, för nu ska man hålla stor utställning igen. 1897 års utställning på Djurgården. Och de här utställningarna har varit väldigt viktiga för fotografiet på olika sätt. 1866 för att man då visar och säljer fotografi. Och jag tror 1897 års utställning, då visar man ju också fotografi. Men framförallt så dokumenterar man stadens arbete på vägen dit väldigt mycket. För nu har Stockholms stad börjat liksom använda fotografiet. Och det har förstås också att göra med att fotografiet har blivit ännu enklare att använda. De här bilderna som jag visade nu, när vyerna från Kungsträdgården och så vidare. Det är fortfarande, då använder man den här våtkolonienegativ-tekniken som jag pratade om. Och det innebär att man i princip måste ha med sig någon sorts ambulerande mörkrum. Medan om man går fram till 1880- och 90-tal, de har börjat använda så kallade liksom torrplåtar, som är de här vanliga silver-gelatin-negativen som sen används långt fram i vår tid. Och då kan man ju köpa färdigpreparerade plåtar och använda dem. Så det blir mycket enklare för alla att fotografera. Och byggnadskontoret i Stockholms stad, de använder kameran jättemycket. Och det finns en fantastisk samling med stora glasnegativ som visar just allt arbete som sker i Stockholm på 1880- och 90-talen. Och man verkar som sagt ha väldigt bråttom då, de här sista åren före utställningen 1897. Här har vi stenläggning av Strömgatan i november 1896. Och här tycker jag är väldigt intressant. Belägger man Djurgårdsbron med cement april 1897. Så det är precis liksom bara innan, på månaden innan utställningen ska öppna på Djurgården. 1897 års utställning. Och här är ju inte fotografen angiven ofta på de här bilderna. Man nämner dock att man har en ingenjör som är väldigt skicklig att fotografera, som heter Carl Johan Gimberg. Och han finns angiven som fotograf till några av bilderna. Och stan gör också ut ett trebandsverk som heter Stockholm. Huvudstaden skildrad med anledning av 1897 års utställning. Det är en bok i tre band där det finns massor av fotografier av Stockholm. Och där man också använder sig av en del professionella fotografer. Men jag tycker det är väldigt intressant hur man börjar nu använda fotografiet så att verkligen dokumentera den framväxande stan. Här är en bild tagen av just Carl Johan Gimberg som visar Brunkebergstunneln. Den här långa gångpassagen från 1896. Och en annan då som visar Katarina Hissen. Det här är en helsidesbild i Stockholm 1897. Och det är klart att det var en toppmodern grej att visa upp. Ja, nu ska jag försöka runda av. Och det ska jag göra med Lars Larsson. Och en stor satsning kan man säga på fotodokumentation av stan. För att efter många år av byggande och rivande, så kommer ju på att ja, mycket kommer ju att försvinna för att aldrig någonsin komma tillbaks. Och det kanske finns idé att bevara det på bild också. Och både i London och Berlin och Paris hade man gjort stora stadsdokumentära insatser. Och i Stockholm så gick dåvarande stadsarkivarien Johan Flodmark till Stockholms stad, till kommunfullmäktige helt enkelt, och äskade pengar för en dokumentation av Stockholm, att man grundligt skulle genomfotografera stadsdelarna. Och man gjorde en upphandling skulle vi säga idag. Och uppdraget gick till Lars Larsson som var bördig från Västerbjörka i Dalarna, som hade gjort stor succé i USA och nu var på hemmaplan. Och han fick sammanlagt 7 500 ungefär kan man säga, och fotograferade i tre omgångar från 1902 till 1914. Ungefär 1000 bilder av Stockholm. Och då gjorde han också det här stora 24-30 glasnegativformatet. I dagens pengarvärde skulle det motsvara ungefär 400 000 kronor. Så att 400 kronor per bild så ungefär fick han betalt. Men det var ändå en väldigt stor satsning som man gjorde från stan. Och
Det här är en bild från nuvarande Odenplan kan man säga. Också det här formatet gör ju att man får väldigt skärpa i detaljerna. Här ser vi lite hästbajs och vi ser hjulspår. Här är Skeppargatan, en gårdsinteriör. Man kan verkligen gå in i detaljerna som sagt om man är intresserad av de här. Och Nytorget också. Då kan man se fortfarande hur lantligt det är. Och också det här med att nu är stan även malmarna. Om man tänker på de här tidiga fotografierna när vi rör oss otroligt mycket runt stan, Norrbro. Det finns liksom samma vyer hela tiden. Nu är det liksom på malmarna som det händer, där förändringen sker. Och fotograferna finns där istället. Jag vill också nämna Kasper Schalin, som var stadsarkitekt och också uppmärksammade det här med att man rev väldigt mycket och att det måste sparas. Hur såg stan egentligen ut? Så han gjorde på egen hand en fotodokumentation och fotograferade väldigt mycket. Och donerade sen sina bilder till Stadsmuseet. Han har använt en kamera av amatörtyp med nitratfilm. Som är då lite mindre bilder, de är ungefär 9-13. Och nitrat är ju inte heller, det håller ju inte så bra som de här glasnegativen. Men de flesta av hans bilder är digitaliserade idag. Men det är också en annan liksom lätthet i fotograferingen. Det är en mer typ av street photography som han ägnar sig åt. Och det är särskilt tydligt här också, tycker jag, i den här fotografens och konstnärens bilder. Det här är Erik Tryggelin. Och han har tagit de här nya flanörerna, för det blir väldigt då modernt. Nu behöver man inte gå på de här knöggliga kullerstenarna längre, utan nu kan man faktiskt nöjesspatsera. Och det här är en bild från Kungsträdgården då i maj 1902. Och Tryggelin, han var ju som sagt framförallt konstnär och tecknare, så han använde ofta sina fotografier som underlag för sina konstverk. Men jag tycker också att det är fantastiska fotografier, att det finns något väldigt impressionistiskt över dem, att han har fångat människor i flykten. Som till exempel den här bilden. Och ofta så verkar hans personer väldigt omedvetna om närvaron. Om ni tänker på Lars Larssons bilder, man såg folk väldigt uppställda och de visste att kameran var där. Det var spännande att vara med på bild. Och det kan hända att han använde sig av så kallad dold kamera. Det gjorde flera fotografer vid den här tiden. Till exempel Paul Martin i London i slutet av 1800-talet. Han slog in sin kamera i brunt omslagspapper och så gick han runt på stan. För att det finns fler exempel på Tryggelin där man ser att de här personerna kan inte sätta att han har fotat. Där också då 9-12 bilder. Alltså mycket mindre kamera. Men det är som sagt bara en spekulation. Jag vill sluta bara med den här bilden. För att sluta cirkeln så att säga. Det här är en fotoautomatbild. Som är tagen vid utställningen då 1897. Där fotografiautomaten Bosco fanns. Och det här är direkt positivt på samma sätt som daguerreotypen. Men en ferrotyp som man säger. Alltså en bild som är tagen på ett metall, ett järnunderlag. Jag tycker den är väldigt rolig. För att jag kan känna igen mina egna liksom tonårsbilder. Man liksom trycker ihop sig i fotoautomaten här. Och det är också roligt att det är liksom så den lever kvar. Daguerreotypen och den tekniken. I den här ferrotypin. Och ibland så kommer jag ihåg på Stadsmuseet kunde man få samtal från folk som hade hittat någon liten plåtbild mitt i ett porträttfotoalbum. Och då var det ofta en sån ferrotyp då som fanns. Och de är inte så vanliga i Sverige, men i USA var de jättevanliga. Där använde man dem, man gjorde liksom knappar med presidentbilder på vid valkampanjer och så vidare på 1850-talet. Men nu är klockan, nu har jag hållit på i 47 minuter, men ni har suttit här så snällt och lyssnat. För det här tror jag får bli min sista bild idag. Så. Ja.
Ja, och finns det några frågor så finns det en handmikrofon som jag tror Gunilla. Ja, då fick vi lite ljus så att precis. Du får möjlighet att se dina anteckningar. Ja, precis. Hoppas det verkar som det gick väldigt bra ändå utan dem du hade allt i huvudet. Tack så jättemycket. Mm. Det här var ju fantastiskt intressant att höra och fantastiskt att se de här bilderna. Mm. Så nu finns det möjlighet att ställa frågor till Ann-Sofie. Jag kan också bläddra tillbaks till någon bild och sådär ifall någon som vill se igen. Så. Mm. Ja. Jag kan börja och ställa en fråga. Jag tänkte, dels det här som du sa då i början av 1900-talet när man gjorde den här satsningen som du var Lars Larsson. Ja. Var det den första systematiska så att säga, genomgången alltså, eller systematiska kartläggningen fotografiskt av staden? Alltså, för det fanns ju tidigare bilder. Ja. Var de mera på individuella initiativ? Mm. Jag tänker så här att den här Stockholm 1897, det här trebandsverket som jag pratade om, det kan man ju också säga var en sorts fotosatsning. Men då satsade man på att visa det som byggdes. Då visar man nya Mosebacke vattentorn och man liksom visade olika anläggningar och vattenledningar och så vidare. Så det var första liksom med fokus på att också bevara det som sedan skulle försvinna, kan man säga. Ja, så man hade en utvecklad tanke om att före eftervärlden och visa på hur staden förändrades och så. Det finns ju också, om man läser texter om till exempel restaureringskonst i slutet av 1800-talet, så är det många som resonerar som så att eftersom det nu finns kameror så behöver man inte vara så rädd att ändra så mycket. För man kan fotografera istället. Och så kan man bevara fotografierna. Det var nästan som att bevara byggnaderna i sig. Så att det var som en tanke med det. Att nu när vi har fotografiet, då kan vi bevara genom fotografiet. Sen var ju Kasper Schalins dokumentation systematisk. Men den gjorde han ju själv. Men just att den var en offentligt finansierad aktion. Känns som den första. Mm. Ja. Okej, då. Mm. Eva-Marie Johansson. Jag undrar, du berättade i början att bilderna, alltså fotografierna, var inte del av samlingen. När började Stadsarkivet att ta in fotografiska samlingar då, som de här? Stadsarkivet menar du? Ja. Stadsarkivet tar ju inte aktivt in fotografiska samlingar, men de följer ju med arkiv. Alltså det där är något som jag har fått lära mig nu så här, som har en bakgrund i museivärlden. Att museerna tar emot grejer och sen så kategoriserar de. Liksom, stolar ska vara där, fotografier ska vara där och så vidare. Så. Arkiv tar in arkiv oavsett vad som finns i dem. Om man tar in ett arkiv till exempel efter en människa eller efter en förening och så vidare. Så kan det finnas allt ifrån protokoll till silverbucklor till fotografier som ligger i en mapp. Så att det finns liksom ingen stadsarkivet kan man säga. När stadsmuseet bildades, då fördes de fotografier som fanns i stadsarkivets samling över till stadsmuseet. Så stadsmuseet har liksom ansvaret. Men sen har stadsarkivet fått in fotografiet med andra samlingar. Men det är också en pågående diskussion ännu i denna dag. Så. Just att, men arkivet gillar inte att splittra då samlingar liksom och rycka bort grejer. För då blir det liksom inte den hela bilden kan man säga. Var det svar på din fråga? Ja, tack. Anders Gullberg. När du har tittat på det här materialet från 1897, har du då ett intryck av att staden också då var skrytsam på samma sätt som den är nu? Det vill säga att man försöker framställa sig själv i väldigt god dagar. Idag heter det ju city branding. Jag vet inte vad det kan ha hetat då. Vet du det? Jag tycker att det var en väldigt bra fråga och jag tror att det verkligen är så. Nej, jag vet inte vad place branding eller city branding skulle heta då. Men alltså, nu när jag har mina anteckningar så kan jag läsa det fullständiga titeln på bokverket. Det heter Stockholm, Sveriges huvudstad, skildrad med anledning av allmänna konst- och industriutställningen 1897. Enligt beslut av Stockholms stads fullmäktige. Så den hade en väldigt lång titel och det är en sorts motsvarighet tror jag till The Capital of Scandinavia faktiskt, att man gör det. Och avsikten med boken, om man läser förordet, så står att man vill skildra de här framstegen som stan gjort de sista årtiondena. Så det tror jag absolut. Sen var ju Stockholm en väldigt speciell situation. På
30-40 år så hade man tredubblat sitt invånarantal. 1860 så är det runt 100 000 invånare i Stockholm. Och vid tiden för utställningen så är det runt 300 000. Så det är ju också en extrem situation. Man måste ju lösa vattenledning, avfallshantering, allt annat sånt där. Men det är klart man gjorde det. Och det är klart att man inte har några bilder av de här fallfärdiga stugorna på bergen i just det trebandsverket. Men det kommer sen. Det är det som är så intressant. Att här är det bara framstegen. Och sen kommer man på, ja men just det, de här andra grejerna, det kanske vi ska bevara någon annanstans. Hej, det är Margareta Sundberg. Tackar för en fantastiskt intressant föreläsning. Och den här fotoautomaten, vill jag bara berätta, finns i Tekniska museets samlingar. Just den? Ja, vad roligt, för det visste inte jag. Vad kul. Ja. Då måste jag komma och titta på den. Jo, på den här tiden som du var täckt så kunde man ju inte publicera fotografier i tidningar. Man hade inte autotypi ännu. Men det fanns ju en metod, andra metoder att ta vara på fotografier genom trägravyr eller xylografi. Att man alltså redan på daguerreotyptiden så gjorde man ju bilder som publicerades i tidningar som illustrerad tidning och ny illustrerad tidning som baserar sig på fotografier. Min fråga är lite hur om Stadsmuseet och Stadsarkivet också intresserar sig för de bilderna. De är ju lite oåtkomliga för de ligger i olika tidningar och tidskrifter. Jag vet inte vad, jag kan säga att vi har någon officiell håll, men jag intresserar mig jättemycket för de bilderna. För det är precis som du säger att redan, jag tror det var i London som man skickade upp en daguerreotypist högt upp i något torn för att ta en serie daguerreotyper som sedan en xylograf graverade till en jättelång utvikningsbild i en stor tidning i London och så vidare. Så det har funnits med hela tiden. Men det finns i pressklippsamlingar. Stadsmuseet har ju till exempel en stor pressklippsamling där en del av de här bilderna är bevarade. Till exempel så tittade jag själv på Kristina Nilsson och Lyckan 1885 här i somras när jag skulle ha ett föredrag. Och då hittade jag ganska mycket bildmaterial just på det sätt du beskriver från tidningarna i den pressklippsamlingen. Men man kanske inte, det som du säger, de är lite spridda på olika ställen. Så att, ja, jag har ingen, det finns så lite spridda skurar, men inget systematiskt samlande. Ja. Enig Morell heter jag. Jag undrar lite grann om digitalisering och tillgänglighet och så, hur ni jobbar med det, om man skulle vilja se vad ni har för någonting. Hur hittar vi pärlorna i ert stora material? Det mesta som Stadsarkivet har i bildväg, eftersom inte det, det ligger ju ofta i arkiv och är svårt att leta fram. Det publicerar vi, har vi publicerat på Stockholmskällan. Har alla här varit inne på Stockholmskällan? Många har det. Om ni inte har det så ska ni gå in på stockholmskallan.se. Där finns fantastiska bilder från Stockholm och annat material också. Och det är ett samarbete mellan Stadsmuseet och Stadsarkivet och utbildningsförvaltningen. Sen finns också Digitala Stadsmuseet där då väldigt många fotografier ur Stadsmuseets samling är publicerade. En del av dem finns också lite högre upplösning där. Och där finns också, Stadsmuseet jobbade länge med att klistra upp bilder på ark, den så kallade gråarkssamlingen. En del av er kanske känner till när varit tittat på dem. Så de fanns i mappar som man kunde beställa fram stadsdelsvis och bläddra i. Och alla de gråarken blev digitaliserade 2006-2007. Och de finns också på det här Digitala Stadsmuseet. Men ofta är, och det är bra att veta, så är det inte ämnesord som är ingångarna utan själva kvarteren, adresserna. Eftersom man framförallt har samlat med Stockholm för ögonen, liksom, platserna. Men man kan ta kontakt med Stadsmuseets faktarum som nu finns i Stadsarkivet eftersom Stadsmuseet är stängt och man vill ha hjälp med att söka fram bilder. Så. I princip allt som jag visade nu till exempel finns på Digitala Stadsmuseet eller Stockholmskällan. Anders? Ja, Anders Skullberg igen. Jo, jag tänkte på den här frågan om bilder i tidningar. Alltså det är ju så att KB håller på nu och digitalisera tidningsmaterial
i stor skala. Just och det. Då kan man ju söka på texten eftersom den OCR:as. Men man kan förmodligen inte söka på bilder. Det skulle vara intressant att veta om de har tänkt på det. Jätteintressant. Och jag själv har varit på KB och tittat på den tidningstjänsten. Alltså fantastiska svenska dagstidningar, ett jätteprojekt. Men då sökte jag just på text och där får man ju träff i texten. Men jag vet faktiskt inte hur det är med bildtexten. Men det borde ju kunna få träff i alla fall på bildtexten också. Jo, bildtexten är säkert. Men det vore ju ännu mer intressant om man kunde ha något system för att läsa av bilder och kategorisera det. Det är väl ett problem som många har grubblat över, gissar jag. Och förmodligen är inte bilderna i tidningarna taggade, men däremot bildtexter och annat. Men det är en fantastisk grej och tyvärr så var det en jurist på KB som bestämde att det inte får, alltså man har räknat jättekonstigt så det äldre materialet är inte släppt på nätet, men ja, det skulle varit bra. Ja, det äldre materialet är väl släppt. Det är en tidsgräns på 150 år för att man ska vara riktigt säker på att den som är upphovsmannen är död för minst 70 år sedan. Ja. Så att då är man jättesäker. Tyckte jag 150 år var lite väl så där tyckte jag. Ja. Så kan det vara med jurister. Ja. Mm. Fler frågor till Ann-Sofie? Då tar jag min lilla fundering. Jag tyckte det var så intressant här i början när du visade de här tidiga bilderna av staden och sen så fanns det i princip samma bild fast litografi då. Ja. Då förstår man att vissa platser är mer förstås tacksamma att avbilda och sådär. Men fanns det något samband mellan de som gjorde de bilderna och fotograferna? Alltså på något sätt tittade de på varandra eller kunde man använda det ena som förlaga till det andra eller något sånt där? Vet du någonting om det? Nej, alltså jag vet inte om det. Och det här att jag plockade fram de här bilderna för Ferdinand Tholin, det är ganska nytt för mig. För jag har inte tänkt så mycket på det förut. Där det började med att jag fick syn på en Tholin-bild som visade slottet. Och så tänkte jag, gud, det här är precis samma utsnitt i princip som Littmans dagrytopi. Ja. Och sen så tittade jag på Norrbro och så tänkte jag att det finns säkert mera kopplingar där. Och jag tror att alltså, Stockholm är så litet. Det är ju inte ens 100 000 personer i Stockholm då. Man känner ju varandra. Det är liksom som Sundsvall, där jag är ifrån. Så. Men liksom att, jag tror säkert att konstnärer, fotografer och andra hade väldigt mycket utbyte av varann. Och som sagt så är det ju många konstnärer som blir fotografer också. Just så. Ja. Jaha, om vi inte har... Ja, nej, men fråga till... Jo, du täcker en ganska lång period i din exposé här. Det är 60 år. Ja. Och det hände oerhört mycket under den här tiden. Hur ser samlingarna på Stadsmuseet ut? Om man räknar antalet bilder så här. Ja, det är en jättesvår fråga. Nu så länge sedan jag jobbar aktivt på Stadsmuseet med de frågorna. Men jag kan väl säga att det är ju väldigt mycket material mellan 1890 till 1930-40 är det ju förstås. Men det finns samtidigt en jättestor samling bilder tagna av museets fotografer från 40-talet och framåt. Som är väldigt, alltså, och de bilder som, det tas ju bilder idag, varje dag också. Så att jag är inte riktigt säker på om jag vågar uttala mig om vad som finns var. Man kan väl säga att det är spridda skurar fram till 1880 plus kan man säga. Alltså de här första årtiondena är inte så väl täckta. Men sen blir det väldigt mycket bilder. Eller vad tänkte du? Det är att man skulle kunna hitta någon sån här fördelning på en kurva ungefär 1860-70. Hur många ja, som ungefär. Är var. Ja, för precis. Att, ja. Jag tittade just efter det att Kodak grundades 1881. Ja, precis. Och det är ju introduktionen av massfotografin egentligen. Precis. Så att, och det där är ju intressant att få någon bild av hur det ser ut i en offentlig institutionssamlingar. I vilken mån är de professionella fåtaliga fotograferna egentligen i början av 1860-talet? Var det du sa 16 stycken i Stockholm? Nej, 65 stycken 1865. Ja, ganska 65, många. Men det ökade väldigt kraftigt under 1860-talet. Nej, alltså det är den här gigantiska explosionen som måste ha skett fram till 1900. Som du säger, Kodak Eastman, alltså 1881 så finns de här färdigpreparerade plåtarna i handen. Då blir det tillgängligt på ett annat sätt. Framförallt tycker jag då, BC, det som ökar då är att personer som inte är professionella fotografer fotograferar till exempel stadens förvaltningar, sätter ingenjörer och andra.
För att då har du inte hela den här hanteringen heller med att du måste liksom, som våtkollodiet, framkalla direkt och så vidare. Och, utan då kan du liksom framkalla när du vill. Bara en sån sak. Det är ju jättestor skillnad. Men jag har ju tyvärr ingen liksom siffra så där, men att det som du säger att 1885 och därefter ungefär så är det en stor explosion. Jag heter Per-Arne Persson. Jag undrar när du nämnde en, det fanns en handkolorerad bild med ateljéfoto. Mm. När dök det upp mer allmänt färgbilder från Stockholm? Var det efter din period nu eller ungefär när? Ja, efter men inte så väldigt mycket efter. Det är ju bröderna Lumière som uppfinner filmen, som också uppfinner autokromen, som är det första tidiga färgfotografiet som har någon kommersiell spridning. Och i Stadsmuseets samlingar så finns det då autokromer. Man kan säga att det är en sorts tidiga diabilder av Gustav Kronqvist. Och de tidigaste är någonstans från 1909-10. Så de finns i handen redan från 1907 faktiskt med autokromerna. Men jag hade inte med några idag. Det finns i min bok så jag kan visa dig någon bild. Mm. Jaha, då har vi fått lära oss mycket. Och som sagt, tack igen Ann-Sofie. Det var väldigt spännande att höra och se. Tack för att du fick komma. Mycket. Mm. Tack så hemskt mycket.